Futuristic sounds. Inte så bra på kort, men när man väl träffar han i verkligheten, då är han... Ja. Han är så gullig. Ja, det är lite kul att du hade en bild av att jag var ganska dryg. Ja, jag ville bara slå honom. Och så är han så jävla skön, liksom. Jag är lycklig, verkligen. Vilken kille. Ja. Är du nöjd med kvällen? Ja, absolut. Det har ju funkat skit med båda golven. Ja, så, ja, jag är jättenöjd. Ja, det är Trans Night 5 som är på planeringen nu, då. Sista februari. Ja, sista februari 2012. Och det kommer bli grymt. Vi tippar ju, vi toppar ju varje fest med något extra varje gång. Nu har vi ju mördat liksom, eller hur? Jävlar vad jag bankade på. Fy så. Så grymma warm-up. Det var jäkligt bra. Konceptet med Trans Night är ju att total dissa alla jävla nationsklubbar. Vi vill ge något till studenterna så de kan gå hem och spy sen, för att de är så jävla mörbultade av basen så att de, ja, som sagt spyr. Och glasen. Ja, precis. Ja, men jag vet, Kalle, vet du vad som hände? Jag är bjuden till Schweiz på grund av den här spelningen. Nej. Jo. Du, vakna nu. Du drömmer. Nej, men han drömmer. Det är ju svinbra ju. Ja, det är jättetoppen. Vem fan var från Schweiz? Jag vet inte vad han hette. Men var det inte han från Belgien? Var det Kim då? Kim? Nej, Schweiz. Du, gå och prata med din källa igen och så tar vi det sen. När du vet. Jag gillar choklad. Jag gillar choklad. Ja, det är så gott. Jag tycker jag gillar choklad. Vad är Future Sound Sweden? Vad det är? Vad är du? Vi är helt enkelt ett gäng människor, helt enkelt. Så vi gillar scenen, men vad fan ska man säga? DJ-kollektiv? Ja, absolut. DJ-kollektiv. Med stort intresse för fest. Väldigt. Vi har ju haft väldigt stora fester i Stockholm och haft Chicane, Thrill Seekers, Scott Project, Johan Ekman. Det är min förtjänst. Jag gillar Johan, han är söt. Men är duktig också. Framförallt. Ja, no, det gör inte roll egentligen. Kolla på det. Det är det andra avgörande. Men producenter,
Vi har kört igång ett... Vad har ni för planer för framtiden? Ni har ett bolag också. Ja, vi har precis kört igång ett skivbolag. Mm. Och vi är några stycken som... vi har en live-grej som vi jobbar på. Så jag kan inte säga mer om den. Jag proddar. Får dessutom hjälp och push av Johan här. Faktiskt. Och det uppskattas som fan. Mm. Ja, vi körde ju våran låt förut. Ja, precis. Vi har en collab på gång. Ja. Med Transnet 4 så du verkligen fuckade upp hela publiken. Mm, kan du tro? Det var du och Bergsman. Fan vad de svettades. Var du och Bergsman som aset. Som körde, ja. Bergsman körde visuals. Mm. Ja, vad fan. Alltså. Det var ju grymt. Ja, det var. Nya släpp på G? Jag har några släpp på Titanium som är Sean Tyes bolag. Sen har jag lite grejer på gång på Discover. Sen har jag precis släppt lite grejer på Paul Trainers bolag. Så det kommer komma fler saker hela tiden. Om ni hänger på Pipebase kan ni tanka hem hans låtar som inte är släppta än. Vad dålig du är, Kalle. Fan vad dålig du är. Då. Han är ju rippa hela sättet. Jag är fucking bootleg, motherfucker. Jag spelar hur mycket grejer som helst som inte släpper. Designade helt dåligt. Ja, vad dålig är det? I will totally fuck you up. Nej, jag har släppt skit på Transmaster. Ja, bra skit. Ja, men det är inte mitt fel att det blev den skiten. Men alltså, det är bra skit på Transmaster är ju respekt, ja, verkligen. Det var riktigt grymt faktiskt. Det var ju 08 eller 09 jag släppte det där första gången. Och sen så kom jag med några remixer och grejer. Mm. Så det känns... Det var ju mina drömskivor när jag var mindre faktiskt. Ja, så sen när man hamnade men de är bara, fortfarande... Fasen, det... Alltså, Transmaster Compilations är ju fortfarande liksom... The shit. Milstolpen inom transmusik. Mm. Ja, vad är fett nu liksom? Mm. Och det är bara... Ja, det är ju grymt bra sätt att man ändå kommer ut med Transmaster. Verkligen. I Sverige också. Mm. Så ja, ändå ökar det upp. Vad tycker du om gäster då? En show. Skål på er! Vad öl! Ja, det var min karriär över. Det är väl ett bra sätt att sluta intervjun på, va? Tip of the day, my friend. Hit me. With a pogo stick. Ja. Vad ska man göra som producent om man gör... Aldrig upp. Nej. Jag har hållit på med musik sen jag var runt 11-12. Men jag släppte mitt första släpp 2008. Och sen... Alltså, ge aldrig upp. Det är det som gäller. Vacker. Kämpa för sina drömmar. Och det får avrunda kvällen. Transnet 4 2011.
Vad tycker ni? Är ni nöjda? Ses igen i februari. Gör vi det? Ses vi igen? Ses vi igen, Kalle? Ja, absolut. Ja, ses vi igen, Kalle? Ja, absolut. Folk verkar ju vilja att vi ska ses igen. Antingen som gäst eller någonting annat. Ja. Ja. True North är ju en liten, liten resident. En maskot. Ja. Han måste vara med. Ja. Då så, då syns vi i februari med andra ord. Ja, ja men det är klart. Toppen. Det är klart. Ha det bra. Ha det bra. Är det slut?